YouTube! Välkommen tillbaka till nuvärde på min kanal. Hide and Seek, tack. Så vi är i Relentless Retreat med 95 stycken spelare som ska gömma sig. Och vi ska se om vi hittar alla. Men innan vi drar igång, tumma upp videon. Prenumerera på ringklockan. Kevster under Support Creator. Och vill ni vara med på såna här videos så är det min stream som gäller. De får vara i hela stora huset och på den här ön. Och vi hittade Face Botlig direkt, alltså. Let's go! Nu ska vi se. Om ni ser någon som jag missar så får ni kommentera det, okej? Någon lär ju sitta i en jävla buske här, alltså. Vi ska kolla det här stället först och bara se om det är någon som sitter här och gömmer sig. Här fick man vara med, ja. Ginger. Det är någon som sitter i en buske här, jag lovar er. All right. Fick man gå hit, eller? Kymmen. Vi ska bara kolla läget här, om det är någon som har sprungit så långt bort de bara kan, fast man inte får. En bil som står. Tänk så hade han suttit i bilen. Ja, det här är ju utanför. Erik, satt inte du utanför din lille fegis? Erik hittad! Noob Erik. All right, så. All right, vi har hittat 6 personer, nu ska vi gå vidare. Golden Sass är hittad med. Nu ska vi se, det finns sjukt mycket gömställen. Jimmy hittad med. All right, så det här måste vara alla på det här stället, eller? Jag tror det var. All right, nu har vi bara det stora huset kvar. Det kommer vara jättesvårt att hitta alla nu. Här är den till. KFC Lia har hittat med, då kör vi. Raps och... Wex Wendy hittade också. 11 pers. Nu ska vi se. Här lär du sitta någon. Ja. Släpp Mickey Bob! Ashoka hittade med. Ja, då ska vi kolla poolhuset. Champion Timpa. Vem sitter på dass? Ingen satt på dass. All right. Wow! Babas kebab, alltså. All right, vi hittar bogran också. Vad finns det mer för gömställen allihopa? Vi ska kolla utsidan först och sen ska vi springa in. Sluta på och adda mig i streamen. Det ska bara göra så här snabbt. Sluta springa runt, jag hör ju dig. Hej Ella. Vänta lite Ella, jag är snart färdig eller nå. Nu ska vi se. Sitter han uppe i träden här kanske? Hej, streamen, fick man vara där borta? Fick man vara här? All, här kommer jag ju missa någon. Här kommer det ju sitta någon jag missar. Oj. Edvin Goat hittad. Okej, man fick vara här. Ofta inte någon satt uppe i träd, alltså. Det var sjukt. Warmy hittad med. Hej! De 3 fiskarna! Astebot, Samuel och Samuels lillebrorsa, va? Det var Astes Pepsi Max, alltså. Vi hittar dem igen. De 3 firrarna. Vad gör du? Tompan, du ska sitta still, min vän. All right, 22 personer hittade. Det var någon som steppade där. Affe hittade med. Nice. Ja, det där var ju lätt, grabbar. Malt, Mellos, Dubb. All right, så. 26 personer hittade. Nu ska vi se vad vi hittar de resterande människorna. Fiskarna hittade med, gett är det. Nej. Ah, du skulle inte ha rört på dig, Miranda. Jag sitter i träden överallt här. Vem är det som skjuter? Är det någon på dass?
Nej, du får fan hoppa ut från dasset alltså. Elinor, du får ta henne nu. Jag håller på att spela in. Hej Ella. Var det en till på dass? Va? Wow, vad du är duktig. All right, 33 pers hittar allihopa. Frillan hittar med det där. En till här eller? Okej, nu ska vi se här. Här inne satt inte någon alltså. 62 pers kvar. Damproppen hittad med. Nu kör vi allihopa, tror ni jag löser det eller? Vi ska bara gå ner och döda dessa låter. Frozy. Nej, jo, den sitter fast igen. Verge. Vad fan är det de skjuter någonstans? Nej. Åh, stackars dem. Nej. Den här är ju mula. Ja, här sitter ju någon och... Satt ingen här? Vem fan sköt han på den? Jaha, man kan springa ner här. Nej, det satt ingen här. Vad sjukt. Okej, Sharper. Jo, är han inne med spela med? Eller kung? All right, Luddis hittad. Nu måste vi ta det lite lugnt här, för nu kan de sitta överallt här. Anonymous är hittad med. Santino. Alltså jag är för bra alltså. Ogge, alltså streamer, jag hittar alla den här gången. 50 pers kvar. Haha, Norik, Steve. Ni satt på dass, grabbas. Den som vinner denna hide and seeking kommer vara sjuk i alla fall. Ofta är det inte satt. Anonymous. Wow. Det där var lite fail. Är du med, Mackan? Det var ingen mer sjuk. Jaha, då kollar vi nästa ställe då. Anonymous, kom igen. Det var ingen där heller alltså. 42 pers kvar, var kan de här asen sitta då? Ingen sitter under trappor längre. Det känns som att någon kommer sitta på något jävla tak här som jag kommer missa. Ej, jag fick fan upp Mats. Jag kommer aldrig hitta mig. Jag kommer hitta alla. Elias. Anonymous hade bra ställe där alltså. Shit. De som sitter på toan kommer inte vinna som ni vet. De blir bannade sen.
Okej, vi kollar första våningen här då. Fasiken. Ingen sitter under toan. Ofta inte någon sitter här. Alltså vi kollar sen. Ofta ingen sitter på toan. Men va? Var sitter alla? Okej, det här blir lite knepigare nu. Var fan sitter de? Lundelid! Wow, missade jag trädet alltså. Jag missade trädet. Jaha, är det bara källan kvar eller? Vi ska se vilka vi har missat sen. Alla rum ser likadana ut. Jag vet inte fan vilket jag ska springa in och titta i. Alla rum ser fan likadana ut. Nu är det nog källan som gäller. 36 pers kvar. Jag har fan hittat många i YouTube. Det är fan rekord, tror jag. Slaktan. Anonymous, Timpan. Jacke. Nu ska vi se här. Här lär du sitta bort. Var det någon jag missade här eller? Det är någon som springer runt, jag vet. Det är sådana som fuskar. Vi kommer banna dem sen, det är lugnt. 30 pers kvar. Jag måste ha missat jättemånga. Hej! Haha, späckgud att du visade dig. Okej. Men där borta kan du, där borta kan du inte vara någon. Var fan sitter resten? Nej, det här är svårt alltså. Jag har missat 30 pers. Det här är jättesvårt. Vad fan tror ni de sista sitter som är? YouTube? Ej, den där killen är sjuk. Hedlund, my guy alltså. Hedlund tar fan priset alltså. Jävlar vad bra jobbställe det var. Shit vad bra jobbställe det var. Hussein hittar vi med. Alltså de som gömmer sig i buskar, de är så jävla svåra att se. Okej, 26 pers kvar. Där såg jag två till. Aj, så cloudy. Där stolar inte du förut, va?
Okej. Okej, 23 pers kvar. Jag vill ju inte ge upp alltså, jag vill ju hitta mer. Okej. Men var fan kan de sitta nu då? Jag ska bara se om någon fuskar. Nej, bra. All right, Simon. Vad har jag missat då? Alltså, det känns ju som att någon sitter i en jävla buske här. Som har det apskinnet. Där är en som fuskar. Där ja. Tentas Idde Yoshi. Okej, 20 pers kvar. Nu är det inte lika illa. Oh, kolla detta stället. Eggis. En jävla stjärna. Din jävla stjärna, Eggis. Jaha. Vad kan vi ha missat om då? Kick, okej. Okay. Ser ni någon YouTube eller? Skrumpis fuskar. Där är en till jävel. Monke, för här kan de vara eller? Wow! Savvy och fallip alltså. Där var Olof. Det var Olof jag letade efter. Han kör alltid det där jävla skinnet. Det var Olof jag letade efter. 14 pers kvar. Okej, okay, vi ska se om jag ska se om jag missat någon där borta. Ja, det där hade jag dock kollat. Lovi, jag hade fan dödat dig alltså när jag sprungit, men de andra här borta är fan vinnare alltså. Det här är de första vinnarna. Hur fan missade jag 4 stycken här? Jag är den största nubben. Vi ska se vilka som var här. XD Leo. Det satt en jävel i trädet i alla fall alltså. Nej. Satt han där förut, streamen? Jag kollar cap på den. Vi ska kolla sen vilka som fuskade eller inte. Och Lukas, bra jobbat allihopa. Ni är de första vinnarna. 9 stycken kvar. Vi ska kolla sen vilka som faktiskt vann på riktigt och vilka som fuskade. Real Mao hittade vi också. Ställe fan. Zap bländade in. Där borta är det fuskare va? Zap GG-mannen. Är de här fuskare? Kanske inte. Kanske inte. 7 years of toast. Vi ska kolla. Bra jobbat. 6 personer kvar. Att jag inte ens har kollat här. Nej, det har jag inte. Jag visste att det var några sådana ställen, Majanja. Jag visste att det var ställen jag missat. Smooshen är också vinnare. Är det han fuskig sen eller? Nej, Clark. Satt du där hela tiden, Clark? Här är sista 2. Missade jag er alltså. Fy fan vad jag är dålig. Fy fan vad jag är dålig. Vi ska kolla vilka som fuskar och inte. Skrumpis fuskar. Vi ska hoppa och kolla vilka som fuskar bara. Det här är Skrumpis som fuskade. Han springer iväg. Var det bara en som fuskade alltså? Det var bara Skrumpis som var en liten fuskis. Den här snubben med kanske. YouTube.
Gilla videon, prenumerera på din klockan. Vill du vara med på sånt så är det Twitchen som gäller. Så gå in och bli medlem. Det kostar ingenting alltså.